heter den, och den har varit med i många år. Jag tycker, och vi tycker att den är väldigt fin, så vi ska sjunga den nu. Why me, Lord? What have I ever done to deserve even one of the pleasures I know? Tell me, Lord, what did I ever do to deserve loving you and the kindness you show? Try me, Lord, if you think there's a way.